Jag drömde jag dog och vart väg på en våg och befunnen allt för lätt. Och skickades fort till det nedersta rum på det riktiga Lutherska sätt. Och en fjärde rangs jävel tog mot mig i dörren med en hälsning av dolt förträd. Tybu hade gått ifrån sal till sal, det ska komma en ny poet. Och jag tänkte det tar sin tid att bli känd, men nog ska det lyckas ändå. Så jag höll mina samlade skrifter i hand och klev modigt i eldsörjan på. Till sist kom jag in i en mörk röd gård, belyst av sällsamma sken. Där Satan satt och skrev på maskin och gnagde det skollares ben. Jag skönde en nattlig beklämmande prakt, och så fort min blick blev av, jag bugade djupt och jag stack mina blad åt den skäggige glödande fan. Han slog sin svans kring mitt livs verk och vasse gosigt ner. Och vänta en månad ska jag försöka att ge dig ditt sista besked. Och timmar och månader satt jag där och rökte i Satans sal. Och hörde små pustar av åska och storm från rummen i välvande kval. Orörlig som Buddha jag lyssnade till hur stundom från ovan en ton av det saliga spel genom taket smög och kom chefen att sparka med skon. Orörlig jag satt vid hans borstiga knä som invid en gamaliels fot, och så hur han frusta och snöt sig ibland med en ilska som lät som ett hot. Till sist såg han upp, lade pappren bort och rev i sitt röda skägg. Och smilande stödde han knottrigt huvud mot salens rostiga vägg. Han sade, jag märker nog tydliga spår av den nördiga lejonklon. Han skildrat sitt eget liv men glömt att leva med komposition. Men är den sann, denna famlande skrift, ja då är allt på jorden på tok. Och han strök mina titlar och skrev med blod den försvagade djävulens bok. Och en glädje kröp in i mitt svettiga skinn när jag svalde sådan dog. Ty så förstått som nu så helt blev jag aldrig nere på jord. Och det här är en hälsning till jordens förlag att kontraktet med dem är slut. Till min nästa samling hos chefen själv till nästa jul jag ger.